Monica Fagerholm, det är du som har skrivit boken bakom den här tv-serien. Vem handlar Lola upp och ner om? No, den handlar om en massa människor som bor i en småstad. Det är i hög grad alltså många, många personer i den här boken. Också i filmen som är lite, eller alltså tv-serien som blir lite annorlunda men samma filis liksom. I förgrunden står ungdomar skulle jag nog säga. En huvudperson heter Kabeck som är en sån här flicka som kommer från ganska utarmade omständigheter och som på något sätt får all den här skulden på sig. Det här är ju en roman från början. Hur har det gått till att göra det till en tv-serie? Det var jättebökigt. Först så gjorde min medmanusförfattare Anina Enkel en nedbrytning av boken. Hon gick helt enkelt igenom alla scener och liksom skrev index på vad som finns i dem. Men när jag då har haft ett helt annat förhållningssätt, jag håller kvar väldigt mycket av min första läsupplevelse. Försöker liksom på något sätt pränta in i minne, vad var det som fångade mig då? Vad var det viktiga? Vad var de här urscenerna? Vad är det som jag minns från den första genomläsningen? Så att vi har två olika perspektiv och närmar oss materialet. Och sen satt vi jättelänge och gjorde treatment. Alltså treatment kan man säga en beskrivning av filmens innehåll, av filmens scener men utan dialog. Och det ägnar vi faktiskt många månader åt. Det var det stora jobbet. Vad är det som du, vad var det som fångade dig med manuset då? Med story? Oj. Ja, det var ganska bra. Jag läste manus ganska snabbt, så det var i princip som om jag skulle läst en bok jättesnabbt, så det var på något sätt, det var också för att jag hade känt att jag måste läsa det för att jag träffar henne nästa dag, så därför måste jag läsa ganska. Jag väntar ändå mer på det, jag får sen se hur vi filmar och när vi filmar, så det kommer helt säkert att bytas också där när jag ser någon fin, eller var vi till exempel filmar, så det kan hända att några scener som jag inte ens har tänkt på att kommer att bli jättefina så blir mina favoriter först sen när jag ser dem och när jag ser hur vi gör dem. Jag vet inte ännu, det finns många saker som är väldigt intresserande och jag väntar nog ivrigt för att det kommer att bli fint.